Superlastbilen. Hej på er småbilarna. Det är verkligen varmt idag. Har ni roligt? Hej lilla Lilly, hur är det med dig? Du ser inte ut att må så bra. Ja, det är verkligen varmt. Tror du att det är det som får en att känna sig yr? Jösses, vi måste kyla ner dig. Men hur? Bra idé, lilla Amber. Vi kallar på superlastbilen. Hej Carl, det är varmt idag, inte sant? Vet du, någon i Bilköping behöver dig. Vilken sorts fordon ska du förvandla dig till idag, Carl? En lastbil med vattenrutschbana? Jag visste inte ens att sådana fanns. Wow, superlastbilen. Det där är något helt nytt. Kom igen, superlastbilen. Vi skyndar oss att rädda lilla Lilly. Ingen fara, lilla Lilly. Superlastbilen är här. Jag är säker på att han kan hjälpa dig. Bra tänkt, superlastbilen. Är det för kallt för dig? Ja, jag är säker på att lilla Lilly inte bryr sig om det. Hej, lilla Lilly. Hur känner du dig nu? Vad bra. Och vet du vad det bästa är? Superlastbilen kan inte bara kyla ner er. Han kan även göra er dag ännu roligare. Titta, småbilarna. Er alldeles egna vattenrutschbana. Vad är det, Lilly? Kan du inte ta dig upp till toppen av rutschkanan? Ja, superlastbilen har tänkt på det med. Vem vill åka först? Det var väl det jag trodde. Men eftersom det är du som såg till att superlastbilen kom hit, är det inte mer än rätt att du provar först. Wow, titta! Man ser hela lekplatsen. Var inte rädd, lilla Lilly. Det här kommer att bli roligt. Alla dina vänner är där nere och väntar på dig. Nu åker vi. Det såg verkligen roligt ut, lilla Lilly. Det är kanon. Superlastbilen vet verkligen hur man får en dramatisk dag att bli riktigt rolig igen. Det verkar som att du kommer att få vara här ett tag, superlastbilen.
Hej då allihopa, vi ses snart. Brr, det är kallt ute, eller hur Bobby? Jag vet inte om det är säkert att vara ute på vattnet i det här vädret. Åh nej Bobby, det är en massa is på floden. Och det där är isberg. Det ser väldigt tajt ut. Tror du att du kommer att komma förbi? Akta dig! Åh nej Bobby, är du skadad? Är du okej Bobby? Vänta lite Bobby, där är Sam. Sam, Bobby behöver hjälp. Han har fastnat mellan två isberg. Kan du kalla på superlastbilen? Du Carl, Bobby har råkat ut för en olycka. Han sitter fast i isen. Kan du hjälpa honom? Vilken sorts fordon ska du förvandla dig till, Carl? Wow, du är en isbrytare, superlastbilen. Nu åker vi. Håll ut, Bobby. Här kommer superlastbilen. Han kör så snabbt och bryter upp all is till små bitar. Här är en boxelina, Bobby. Ta tag i den. Sam, kan du hämta Tom? Vi behöver få honom att ta med Bobby till sin verkstad. Här är Tom, Bobby. Han kommer att ta hand om dig nu. Wow, superlastbilen. Du är fantastisk. Jag antar att det är dags att åka, superlastbilen. Tack för att du räddade Bobby och för att du bröt upp isen på floden. Nu är den säker för andra båtar. Hej då allihopa!
Vi ses nästa gång.